Tack så mycket. Jag tänkte berätta lite om min erfarenhet på VSP med att arbeta med just det här med augmented reality, eller som på svenska heter förstärkt verklighet. Kanske, jag vet inte hur många, är det många av er som har kommit i kontakt med konceptet? Jättebra. Det här hos oss, BSP är ett stort konsultfirma som arbetar med allt möjligt från att utveckla, hjälpa att utveckla idéer till, ja, till... Okej. Okay. Är det bättre nu? Hör ni mig? Är det bättre? Nej. Ja, hör ni mig? Okej, okay, bra. VSP är en konsultfirma som arbetar med allt möjligt från att utveckla idéer fram till... Hur som helst. Vi är en massa ingenjörer som jobbar där. Ja. Och problemet där var att i de projekt som vi gör, som handlar allt om NKBer och utredningar och sånt, det är att försöka få de här ingenjörerna att förstå hur saker och ting ser ut i landskapet. Säg att vi har till exempel ruiner över en byggnad eller någonting. Att försöka, de brukar oftast fråga oss arkeologer, hur såg det ut? Hur såg det här ut under det förflutna? Inför sig att de gör en studie, de vill veta värdet på platsen. Och då kom vi över det här med tekniken med augmented reality, att man kunde bygga en modell, säg i tredimensionell modell, och sen lägga upp det i en webbrowser så att man kunde komma ut och uppleva det ovanpå ruinerna på plats. Och inspirationen hämtade vi från ett projekt som några fransmän hade år 2009 i kyrkoklostret Cluny, den tredje. Det var den tredje kyrkan på en plats. Så de gjorde en modell över hur den här klosteranläggningen hade sett ut. För det var mycket, mycket större under medeltiden. Så... Det var ganska primitivt när de gjorde det då, för de använde kameror, men det som fångade oss var att man kunde komma ut med en liknande iPad, hålla upp den och se ruinen framför, alltså den här rekonstruktionen, just ovanpå ruinen. Och man kunde gå runt med den och man kunde följa med och vara in i byggnaden och komma ut ur den. Så vi hade ett... utvecklingsprojekt på firman, och vi tänkte vi gör ett prov och se hur länge vi kan, om vi kan åstadkomma samma sak. Och det första försöket vi gjorde var en rekonstruktion ut i världsarvet Birkehovgården. Och där ute i hovgården valde vi just att komma ut och se först hur det såg ut där. För när man kommer och besöker platsen, det som man upplever är att det finns skyltar. Man kommer dit. Och sen för att komma upp till Alsna hus, det är ungefär 300 meter ifrån, mellan skylten och själva ruinen. Samma sak, om man kommer från Birka med båt, det är samma känsla. Där finns en skylt som är lik den här. Och sen måste man gå upp. Om man skulle ha information om just ruinen, då måste man springa tillbaka, fram och tillbaka. Så det blir komplicerat. Hur kan vi förbättra det där? Och det här med augmented reality, att man kan förstärka verkligheten, man kan ge någonting mer. Det var lockande. Så här ser Alsnö hus ut idag. Jag vet inte, det är många som har varit där.
Det finns grunderna kvar. Det här är ett palats som kungen Magnus Ladulås byggde. Det här är 1200-talet. Och det som finns kvar, det är grunderna till själva palatset och några av murarna i den här tillståndet ungefär. Det är inte mycket upplevelse när man kommer dit. Det fanns några tolkningar som olika forskare hade gjort om det. Och så vi gjorde en 3D-modell av hur byggnaden kunde ha sett ut. Vi använde oss av Google SketchUp. Det är en gratis program som finns på nätet. Och det är mycket användarvänligt, så det är väldigt lätt att kunna rita upp en byggnad i 3D. Och sen vi laddade upp den på en webbläsare som heter Layar. Det är en holländsk firma som har gjort det. Det är också mycket användarvänlig. Vi placerar själva modellen där, om ni ser här. Och vi kom ut till platsen och provade det där. Förutom den placerade vi även några punkter på andra ruiner som fanns i närheten. Och vi kan se hur det fungerar. Vi har en kort video här. Var det bra? Och där har vi kyrkan. Och här bakom så har vi runstenarna. Håkanstenen. Och sen så är det de två runstenarna där. Om man ser i bakgrunden Alsnö hus där. Det här är första provet. Det är lite några meter felplacerat där, men vi fick upp kyrkan som fanns där och placering av runstenar. Man kunde få information av avstånd till dem i förhållande där jag står härifrån. Då kan man gå dit och där finns den. Det är lätt att hitta saker och ting också. Så det finns flera olika positiva delar till att använda augmented reality. Och med andra ord, det är att från de här svårtolkade rester, vi fick en mycket, mycket rikare upplevelse. Sen det är också att vi kunde koppla det till sidor med text till exempel. Till också man kunde spela in ljud så att man fick höra någon som berättade om byggnaden när man var där. Så att det finns fler sidor till positiva möjligheter med det. Och sen vi började arbeta efter det. Problemet med Alsnö hus var att det låg ute det ligger ute i Ekerö. Om man har en kund, man vill visa det här, då att åka ut hela vägen dit, det är inte så. Det är inte den bästa lösningen. Det tänkte vi inte på när vi gjorde det första försöket. Vi var mest lockande på platsen och möjligheterna. Så nu har vi börjat arbeta med en annan pilotprov. Och det är Makalos-palatset som fanns, som många av er vet, inne i stan bredvid alldeles intill operan. Det här är en palats från 1600-talet. Och vi har börjat rita upp modellen nu i SketchUp och ska försöka placera den i Layar för att kunna se den på plats. Vi räknar att vara klara med det här nu till våren. Så att om ni är i Stockholm, ni får gärna ringa mig. Vi går ut och testar det. Vi gissar att det kommer att bli någonting i den här andan. Men det som är spännande, man kan med Layar och augmented reality man får geografisk information i relation till var man står. Man kan länka till mer information, man kan ha ljudeffekter. Det finns massa olika positiva delar till sidor till det. Och vi har börjat ett samarbete. De som vi lockade våra idéer med det här, det är Stockholms stadsmuseum. Och de har ett projekt just nu där de försöker precisera var den äldsta muren i Gamla stan har funnits. Så att vi tänkte göra en liknande rekonstruktion. Just nu ritar vi alla
planer från, som finns dokumenterade för, på källare från medeltiden för att se om man kan se någon mönster över hur den äldsta muren löpte. Och sen lägga in det här i augmented reality. Den enda mot kan man säga är just det att layer accepterar inte modeller som är för komplicerade eller för detaljerade. Så att vi försöker ta fram nu en app som ska kunna ta emot mer detaljerad information. Så vi får se. Det är också att tekniken blir bättre och bättre, så det kommer att bli enklare i framtiden säkert att ha mer detaljerade modeller. Och sen, jag tittade lite närmare på möjligheter inom för naturvetare, med tanke på att de flesta här är det. Och jag hade sett att det fanns en kongress i Italien 2012 som heter Knowledge is Natural, där man gick ut med, man kunde gå ut med antingen med en laptop eller en smartphone. Och då fanns det punkter utsatta och man kunde få information av olika saker. Det är en ganska enkel sätt att använda sig av augmented reality. Så man riktade plattan mot de här markörerna och då fick man information. På samma sätt som vi får fram den här 3D-modellen. Sen en fiffig grej som presenterades, det är en app som heter Leaf++, presenterades i Istanbul för några år sedan. Där det var intressant för man kunde rikta mobilen mot en löv till exempel och sen läste mobilen formen på den, morfologin, och då fick man information om vad det är för art. Så att där ser man, det finns massor av möjligheter. Amerikanska arter. Ja. Det finns inga svenska arter i den här appen. Nej. Den funkar inte så bra. Nej. Ja, men det är bara för att ge en idé hur vilka möjligheter som finns. Mm. Men vi på BSP, vi kommer att fortsätta sedan vår intresse ligger mer i den byggda miljön. Vi kommer att fortsätta med byggnader, anläggningar. Vi har ett projekt där man studerar olika höjder på vatten och när det blir överflödningar. Så att man kan göra sådana här rekonstruktioner och se skillnader. För det som är roligt att, som jag visar en hus, man ser Alsnöhus. Sen man kan visa olika faser, historiska faser, man kan byta mellan dem. Eller man kan också till exempel, som i det fallet, man kan visa olika tolkningar. Vissa forskare tycker att det har sett ut på det sättet. Så man kan växla fram och tillbaka och se på plats hur man kan tänka sig att det såg ut. Mm? Ja, tänkte om det finns några frågor. Mm-hmm. Ja. Ja, det fick vi sen. Jag tror att när vi gjorde det första provet, toleransen var på 1,5 meter. Och sen, de som har arbetat på kontoret med, inte att använda Google Earth, utan med CAD direkt till layer, har fått det ner till 0,5 meter skillnad. Så det blir bättre och bättre. Mm. Ja. Tack.